Wanderlust Pellini lyfts ut i andra spår av Per Nordström. 5 Wanderlust Pellini utmanar 2 GR tar också sista biten. Och han är på väg förbi sonen till Ridley Express undan Lilsis Pellini. 5 Wanderlust Pellini. I tredje provar och 2 Global Destiny via stretchen 4 Conway Spirit. 8 King Switch. 2 Global Destiny kommer och närmare sista biten. 8 eller 2. 2 eller 8. Det är 50 meter kvar till mål. Det är 2 Global Destiny och Johan Untersteiner. Uncle Tull, McGarrett via stretchen Crossfire Simoni. 100 meter kvar till mål för Uncle Tull. McGarrett kämpar på utsidan med det. 6 Uncle Tull och Jonathan Carré. Bakom. Higher Love provar mitt i banan. 100 meter kvar till mål för 4 Eleonora SO. Higher Love provar längst ut 6 Hennessy Jubilee. Men det är Peter Untersteiner som inleder med 4 Eleonora SO. PH provar via stretchen gör duon James som KB och Brother Michael. 100 meter kvar till mål. 1 Manifest Boko. 3 James som KB närmar sig här på insidan. 1 eller 3, 3 eller 1, det är 1 Manifest Boko. Kristoffer Eriksson. Johan Untersteiner eller Stefan Persson, 100 meter kvar till mål för 6 Mollevich eller 2 Lover Brodde. 2 eller 6, 6 eller 2. 2 Lover Brodde segar väl sig förbi här sista biten för Persson med rört mål. 6 Papa Crow leder när vi svänger in på upploppet. 11 Ultra Violet försöker i andra spår. 6 Papa Crow, 11 Ultra Violet går förbi för Eklund. 50 meter kvar till mål, greppar 11 Ultra Violet och André Eklund. Stretchen nummer 3 kör Vrasjåker. 4 Copenhagen SM leder. Alert Vendil provar längst ut nummer 11 Bellissimo Face. Det är 4 Copenhagen SM som leder. Alert Vendil provar med det 4 Copenhagen SM. Utmanas på utsidan av 12 Lozano Di Quattro. 9 Frankie Godiva. 12 Lozano Di Quattro. Kraftfullt angrepp i andra spår. 9 eller 12, det är 12 eller 9, det är 12. Lozano Di Quattro. Flash. 2 Luca Barroso via stretchen nummer 3 hashtag Simoni. 4 Randy Lavec. 2 Luca Barroso längst in 3 hashtag Simoni. 4 2 eller 3 det är galopp för 2 det är 3 eller 4 det är 3 eller 4 det är hockeymål men det är fördel 3.